Hej kära lyssnare! Idag lär du dig igen hur du på svenska pratar om ditt arbete. Vi visar hur man pratar säkert och tydligt om jobbet. Jag ger många exempel och vi lär oss de viktigaste fraserna och orden. Så lär vi oss alla steg för steg. Det låter bra. Många som lär sig svenska vet inte hur de ska prata om sitt yrke. Det är helt normalt. Det egna arbetet kan vara något mycket personligt. Just därför är det viktigt att kunna prata om det. Varför valde du det här ämnet idag? För att arbete berör alla. Varje person har ett yrke eller är på väg dit. Oavsett om man är läkare, lärare eller murare följer vi alla ett yrke för att tjäna pengar. När man kan rätt ord känner man sig tryggare. Det finns också många intressanta uttryck på svenska som du lätt kan lära dig. Och nu en fråga till er. Vad har du för yrke? Vad jobbar du med? Skriv gärna i kommentarerna. Arbetar du just nu, eller studerar du, eller går du en yrkesutbildning? Skriv också det i kommentarerna. Du kan till exempel skriva: Jag jobbar som säljare. Eller: Jag är lärare till yrket. Eller du skriver: Jag studerar medicin, jag är student. Eller: Jag går en utbildning till kock. Om du inte har ett jobb just nu kan du skriva: Jag söker arbete. Eller: Jag är fortfarande under utbildning. Skriv en mening om dig själv i kommentarerna. Öva på att skriva. Då känner du dig säkrare när du pratar om ditt jobb. Jag minns mitt första jobb som servitris här i Sverige. Jag var väldigt nervös. Berätta gärna mer. Våra lyssnare känner säkert igen sig. Jag jobbade på en restaurang. Gästerna ställde många frågor. Jag förstod inte allt. Jag lyssnade noga och skrev upp nya ord. Jag lärde mig ord som beställning, nota och dricks. Hemma övade jag på orden varje dag. Mycket bra exempel. Just sådana situationer vill vi göra lättare idag. Vilka ämnen tar du upp först? Vår plan har 4 delar. Först pratar vi om olika yrken och viktiga ord som hör till. Sedan pratar vi om studier eftersom många av er fortfarande studerar. Efter det talar vi om pensionen. För alla som inte vet, det är tiden efter arbetslivet. Man är äldre, har arbetat länge och får pengar från staten. Okej, väldigt intressant. Men det var bara 4 delar. Vad gör vi alltså i slutet? I slutet pratar vi om jobbets svåra sidor. Stress, utbrändhet eller också understimulering. Det är riktiga problem som många i Sverige har. Arbetet kan nämligen vara mycket belastande. Vi talar också om hur man i vardagen hanterar sådana situationer och lever ett friskt, lyckligt liv. Det låter tydligt. Jag är redo. Då börjar vi med första delen. Först lär vi oss hur man säger vilket yrke man har. Det är ofta den första meningen man behöver när man pratar om jobbet. Precis. Många som lär sig svenska undrar hur man säger det rätt på svenska. En mycket enkel och viktig struktur är: Jag jobbar som servitör. Eller: Jag jobbar som säljare. Den formen använder man väldigt ofta. Man kan också säga: Jag är lärare till yrket. Eller: Jag är mekaniker till yrket. Båda formerna är korrekta och mycket vanliga på svenska. Du kan använda dem bra i vardagen. Nu vet vi hur man pratar om sitt eget yrke. Men hur frågar man andra om deras yrke? Det är en mycket bra fråga. Det finns enkla och artiga frågor som man ofta använder. Vilken fråga är viktigast? Den enklaste frågan är: Vad jobbar du med? Den frågan hör man väldigt ofta i vardagen. Och om man vill vara artigare?
Då kan man säga: vad arbetar ni med? Den formen använder man till exempel på jobbet eller med okända personer. Finns det fler frågor? Ja. Man kan också fråga: vad är ditt yrke? Eller: vad är du till yrket? De här frågorna är bra för samtal med kollegor eller nya personer. Ofta kommer sedan frågan: vad jobbar du? Precis. Den frågan hör man mycket ofta. Man kan enkelt svara: jag arbetar på ett kontor. Eller: jag arbetar på ett företag. Det är korta och tydliga svar som man kan använda i vardagen. Om man vill kan man svara mer exakt och ge fler uppgifter. Till exempel, Man kan till exempel säga: jag arbetar på en restaurang i centrum. Eller: jag arbetar på ett företag i Stockholm. Då förstår den andra personen bättre var du jobbar. sen frågar man ofta vad man gör på jobbet. Rätt. En vanlig fråga är: vad gör du på jobbet? Även här kan man svara enkelt. Man kan säga: jag arbetar med människor. Eller: jag arbetar vid datorn. Det är mycket allmänna men viktiga svar. Man kan också bli mer konkret. Precis. Man kan säga: jag hjälper kunder. Eller: jag säljer produkter. Dessa meningar passar många yrken och är mycket användbara. Nu pratar vi om arbetstid. Ja, det är ett mycket viktigt ämne. En typisk fråga är: arbetar du heltid eller deltid? Man kan enkelt svara: jag arbetar heltid. Eller: jag arbetar deltid. Dessa ord hör man mycket ofta på jobbet. Man frågar också om arbetstiderna. Precis. Till exempel med frågan: hur är dina arbetstider? Då kan man säga: jag arbetar måndag till fredag. Eller: jag arbetar på helgerna. Man kan också kombinera båda meningarna. Och ibland frågar man om teamet. Rätt. Då frågar man: arbetar du ensam eller i team? Ett möjligt svar är: jag arbetar i team. Eller: jag arbetar ensam. Denna fråga är bra för att få veta mer om jobbet. Dessa frågor är mycket hjälpsamma. Ja, de hjälper mycket i vardagen. Om man övar dessa frågor och svar känner man sig tryggare. Man kan säga dem högt eller skriva ner dem. Så lär man sig steg för steg att säkert prata om sitt arbete på svenska. Och var inte rädd för fel. Precis. Fel är en del av lärandet. Övning ger trygghet. När man säger att man jobbar som servitör får man ofta fler frågor. Precis. Säger du: jag jobbar som servitör, vill många veta mer. En vanlig fråga är: varför jobbar du som servitör? Den är helt normal och vänlig. Många vill bara veta mer om personen. Rätt. Ett enkelt svar är: jag jobbar som servitör för att jag gillar att arbeta med människor. Man kan också säga: jag jobbar som servitör för att jag snabbt fick jobb. Eller: jag jobbar så för att tiderna är flexibla. Eller för att man vill öva svenska. Precis. Många säger också: jag jobbar som servitör för att lära mig svenska. Det är ett mycket ärligt och bra svar. Sedan kommer ofta nästa fråga: vad gör du exakt på jobbet? Den hör man väldigt ofta. Man kan svara lugnt och enkelt. Till exempel: jag serverar gäster. Eller: jag tar beställningar och bär ut mat och dryck. Man kan också säga: jag tar betalt eller jag arbetar i baren. Det är typiska uppgifter. Precis. Viktiga ord i det här yrket är gästen, beställningen, maten, drycken, notan och dricksen. Känner man de orden kan man prata bra om jobbet. Då blir man tryggare. Rätt. Ofta frågar folk också om arbetstiderna. Till exempel: när jobbar du? Eller: jobbar du på helgen? Och hur svarar man? Man kan säga: jag jobbar på kvällar och helger. Eller: jag jobbar deltid på restaurangen.
Även dessa meningar är mycket viktiga. Ibland frågar man också om jobbet är tungt. Ja, det stämmer. Då kan man säga, jobbet är ibland stressigt, men jag gillar det. Eller, jobbet är krävande, men jag lär mig mycket svenska och träffar många människor. Lina, du har ju sagt att du blev lärare efter att du slutade som servitris. Hur var det för dig? Ja, precis. Efter min tid som servitris jobbade jag som lärare. I början var det nytt och lite svårt. Det kan jag tänka mig. Yrket lärare är ett mycket viktigt yrke. Lärare arbetar oftast i en skola och undervisar elever. Precis. Jag arbetade på en skola och såg många elever varje dag. Viktiga ord i det här yrket är skolan, eleven, klassen och lektionen. Att undervisa betyder att förklara och få andra att lära sig. Jag undervisade i svenska och pratade mycket med elever. Mycket bra. Typiska uppgifter för lärare är att undervisa, förklara, svara på frågor och ge uppgifter. Lärare arbetar ofta framför en klass. Ja, jag pratade mycket och svarade på många frågor. Ett annat viktigt ord är lektion. Lärare har lektioner. Till exempel, jag har 5 lektioner idag. Precis, man har ett schema. Rätt. Schemat visar när man har vilken klass. Andra viktiga ord är rast, läxa och prov. Eleverna hade ofta många frågor om läxorna. Ja, det är normalt. Lärare hjälper elever att lära sig. Därför säger många, jag jobbar gärna som lärare för att jag gillar att arbeta med barn eller ungdomar. Så var det också för mig. Ofta frågar folk också, varför blev du lärare? Ett enkelt svar är, jag blev lärare för att jag gillar att förklara och hjälpa andra. Eller för att man vill dela kunskap. Precis. Det är ett mycket bra skäl. Yrket lärare är ibland ansträngande, men också väldigt meningsfullt. Ja, jag har lärt mig mycket. Nu har vi pratat om yrket servitör och yrket lärare. Det är yrken där man pratar mycket och arbetar med människor. Men det finns också många yrken där man arbetar mer med händerna. Precis. Dessa yrken kallas hantverksyrken. Hantverkare arbetar ofta fysiskt. De bygger, reparerar eller arbetar med verktyg. Typiska hantverksyrken är murare, elektriker eller snickare. Man ser dessa yrken överallt. Ja, hantverkare arbetar till exempel på en byggarbetsplats, i en verkstad eller hemma hos kunden. Viktiga ord är byggarbetsplats, verktyg, verkstad och kund. Och man behöver ofta särskilda kläder. Precis. Till exempel skyddsskor, en hjälm eller handskar. Säkerhet är mycket viktig i hantverksyrken. Språket där är ofta mycket direkt. Det stämmer. Man hör ofta korta meningar som det måste repareras eller jobbet är klart. Och man arbetar ofta i team. Rätt! Teamarbete är viktigt. Därför hör man ord som kollega, hjälpa och samarbeta. Många som lär sig svenska arbetar inom hantverk. Ja. Därför tittar vi nu närmare på dessa yrken och lär oss viktiga ord och meningar. Så kan du också prata säkert på svenska inom hantverksyrken. Nu pratar vi om studier. Studier är för många ett viktigt steg på väg till arbete. Precis. Många som lär sig svenska studerar nu eller planerar studier för framtiden. Studier förbereder ofta för ett yrke.
Man lär sig kunskap och samlar erfarenhet för senare. Och alla studerar inte, men det är ändå ett viktigt ämne. Rätt. Först ser vi hur man säger att man studerar. En enkel mening är jag studerar data. Eller, jag studerar medicin. Man kan också säga jag är student. Och var studerar man? Man studerar på ett universitet eller på en högskola. Till exempel, jag studerar på Uppsala universitet. Det är viktiga ord. Precis. Viktiga ord är studier, student, universitet och högskola. Dessa ord hör man ofta. Ofta frågar folk också, vad studerar du? Ja, det är en typisk fråga. Man kan svara, jag studerar ekonomi. Eller, jag studerar pedagogik. Och sedan kommer ofta nästa fråga. Precis. Många frågar då, varför studerar du det? Vad kan man svara på det? Ett enkelt svar är, jag studerar det för att jag senare vill arbeta som lärare. Eller, jag studerar data för att jag senare vill arbeta på ett företag. Man talar alltså om framtiden. Rätt. Viktiga ord här är sen, framtid och yrke. Studier och yrke hör ofta ihop. Många som lär sig har önskningar och planer. Precis. Man kan säga, min plan är bra studier och sedan ett bra jobb. Eller, min önskan är att arbeta i Sverige. Det är fina meningar. Ja. Nu pratar vi om vardagen i studierna. Många frågar, hur är studierna? Hur kan man förklara det? Ja. Nu talar vi om vardagen i studierna. Många frågar, hur är studierna egentligen? Jag minns mina studier väl. I början var allt nytt för mig. För mig var det likadant. Studier är annorlunda än skolan. Man måste lära sig mycket själv. Typiska meningar är, jag går på föreläsning. Jag pluggar mycket. Jag skriver tentor. Under mina studier gick jag ofta på föreläsning och pluggade hemma. Precis. Viktiga ord är föreläsning, plugga, tentamen och paus. Dessa ord hör man väldigt ofta på studierna. För mig var studierna ibland stressiga, särskilt före tentor. Det känner jag också igen. Man kan säga, studierna är ibland stressiga men intressanta. Många studenter känner så. Många studenter jobbar också vid sidan av studierna. Det gjorde jag också. Ja, det är mycket vanligt. Många säger, jag studerar och jobbar vid sidan av. Eller, jag har ett extra jobb. Jag hade ett extra jobb på ett café. Jag jobbade på helgerna. Det var likadant för mig. Ett extrajobb är ett litet arbete vid sidan av studierna. Till exempel på en restaurang, i en mataffär eller på ett kontor. Typiska meningar är, jag jobbar på kvällen. Jag jobbar på helgen. Studierna och jobbet tillsammans var ibland ansträngande. Ja, men man lär sig mycket då. Nu pratar vi om frågor som ofta kommer. En typisk fråga till mig var alltid, hur länge studerar du till? Precis. Ett möjligt svar är, jag studerar i 2 år till. Eller, jag är nästan klar med studierna. Många frågade mig också vad jag vill göra efter studierna. Det är en mycket viktig fråga. Man kan säga, jag vill arbeta som lärare efter studierna. Eller, jag vill arbeta inom mitt yrke. I början visste jag det inte riktigt. Det är helt normalt. Man kan lugnt säga, jag vet inte riktigt än. Eller, jag är inte säker ännu. Det hjälpte mig att vara ärlig.
Precis. Många som lär sig har önskningar för framtiden. Min önskan var ett tryggt jobb och ett gott liv. Det är en mycket typisk önskan. Man kan säga, min önskan är ett tryggt jobb. Eller, min önskan är en bra framtid för min familj. Det är mycket personliga ämnen. Rätt. Men språket hjälper oss att prata om det. Studier, arbete och framtid hör ihop. Hur kan man öva det bra? Du kan öva 3 enkla meningar. Första, jag studerar. Andra, jag studerar för att jag senare vill arbeta. Tredje, min önskan är ett bra jobb. Dessa meningar hjälpte mig också i början. Du kan säga dem högt, skriva ner dem eller skriva dem i kommentarerna. Övning är mycket viktigt. Så lär man sig steg för steg. Precis! Ingen behöver vara perfekt. Varje människa har sin egen väg. Det tycker jag är fint. I nästa kapitel pratar vi om pensionen och senare om jobbets svåra sidor. Nu pratar vi om ett ämne som många inte känner så bra. Vi pratar om pensionen. Ja, ordet pension hör man ofta, men många vet inte exakt vad det betyder. Precis. Pensionen är tiden efter jobbet. När man är äldre och inte arbetar längre får man pengar. De pengarna kallas pension. Så man jobbar inte längre, men får ändå pengar? Precis. I Sverige får man pengar från staten när man har arbetat länge. De pengarna hjälper i vardagen. Till exempel hyran eller maten. Rätt. Viktiga ord är pension och pensionär. En pensionär arbetar inte längre och får pension. Mina morföräldrar är pensionärer. Precis. Många pensionärer säger jag är pensionär. Eller jag får pension. Från när får man pension? Bra fråga. I Sverige får man pension när man nått pensionsåldern. Den är ofta över 65 år. Det är långt bort för många som lär sig. Ja, men det är bra att känna ämnet. Nu pratar vi om att spara till pensionen. Vad betyder spara? Spara betyder att lägga pengar åt sidan. Man använder inte alla pengar, utan sparar lite till senare. Till exempel lite pengar varje månad. Precis. Man kan säga, jag sparar pengar till pensionen. Eller, jag tänker på min framtid. Många unga sparar ännu inte. Det är normalt. Men många säger senare, jag borde ha sparat tidigare. Därför är det bra att prata om det tidigt. Vilka ord är viktiga här? Viktiga ord är spara, pengar, framtid, konto och trygghet. Trygghet är ett bra ord. Ja. Många vill ha trygghet på äldre dagar. De vill vara utan bekymmer. Arbetar alla människor fram till pensionen? Oftast ja. Många arbetar i många år, betalar pengar till staten och får senare pension. Det kallas pensionssystemet, eller hur? Precis. Pensionssystemet är systemet i ett land som ordnar pensionen. Det låter komplicerat. Ja, systemet är krångligt, men språket är enkelt. Man kan säga, jag arbetar, jag betalar in, jag får senare pension. Det är förståeligt. Många frågar också, räcker pensionen? Vad svarar man på det? Man kan säga, pensionen räcker för ett enkelt liv. Eller,
Många sparar dessutom extra. Så de sparar extra pengar. Precis. Vissa har också en privat pension. Det är pengar man sparar själv, inte från staten. Det är bra att veta. Ja. Nu pratar vi om vanliga frågor om pensionen. Vilka frågor hör man ofta? Till exempel, när går du i pension? Eller, vill du gå i pension tidigt? Och hur svarar man? Man kan säga, jag går i pension vid 67. Eller, jag vet inte riktigt ännu. Det är ärligt. Precis. Man kan också säga, jag tänker inte så mycket på pensionen än. Många som lär sig tänker först på arbete och studier. Det stämmer. Men pensionen är en del av livet. Arbete, studier och pension är delar av ett liv. Hur kan man öva på ämnet? Du kan öva enkla meningar. Till exempel, jag arbetar. Jag sparar pengar. Jag tänker på framtiden. Eller, mina föräldrar är pensionärer. Precis. Dessa meningar hjälper dig att prata om pensionen. Jag tycker ämnet är viktigt, även om det är långt bort. Det tycker jag också. När man kan orden känner man sig tryggare. Och man förstår samtal bättre. Säg Erik, jag undrar vad våra lyssnare tänker. Sant. Gillar ni podden hittills? Hjälper exemplen och förklaringarna er med svenskan? Och vilka ämnen önskar ni för nästa avsnitt? Mer om arbete, vardag eller kanske helt andra ämnen? Skriv gärna i kommentarerna vad ni gillar och vad vi kan bättre. Då vet vi vad som verkligen hjälper er. Jag kom på en sak, Erik. Du skriver väl också egna böcker? Ja, precis. Jag skriver korta berättelser på svenska, extra för nybörjare. Därför intresserar oss också er åsikt. Skulle ni vara intresserade av korta, egenskrivna böcker med enkla berättelser på svenska? Berättelser som är lätta att läsa och som hjälper vid inlärningen. Skriv gärna i kommentarerna om det skulle vara kul för er. Och också vilka ämnen som skulle intressera er i sådana berättelser. Er feedback hjälper mig mycket som författare och oss som poddteam. Nu kommer vi till det sista ämnet. Vi talar om jobbets svåra sidor. Det här ämnet är viktigt för oss båda, för vi har upplevt det själva. Ja, jag också. Arbete är inte bara positivt. Det finns tider då jobbet är mycket svårt. Precis. Ett mycket viktigt ord är stress. Jag hade ofta stress på jobbet förr. Jag hade många uppgifter och lite tid. Det känner jag igen. Jag var ofta trött efter jobbet och hade svårt att koppla av. Stress betyder att huvudet är fullt. Man tänker hela tiden på jobbet. Typiska meningar är jag har mycket stress eller jag behöver en paus. För mig var det extra svårt när jag arbetade och studerade samtidigt. Ja, det är svårt för många. Jag märkte att jag måste ändra något. Jag började ta små pauser. Det har jag också lärt mig. Tidigare tog jag inga pauser. Pauser är mycket viktiga. Även korta pauser hjälper. Till exempel gå ut en minut eller andas djupt. Det har också hjälpt mig att promenera efter jobbet. Precis. Rörelse hjälper mycket. Nu pratar vi om ett annat viktigt ord, utbrändhet. Utbrändhet låter mycket allvarligt. Ja, utbrändhet är mycket allvarligt. Utbrändhet betyder att man haft stress länge och inte har energi kvar.
Jag var en gång nära utbrändhet. Verkligen. Ja. Jag arbetade för mycket och tog hand om mig för lite. Jag var trött, irriterad och hade ingen motivation kvar. Det låter väldigt tungt. Det var det också. Det viktigaste steget var att prata om det. Jag talade med vänner och sökte hjälp. Det är inte lätt. Nej, men det är mycket viktigt. Man kan säga, jag mår inte bra. Eller, jag behöver hjälp. Det hjälpte mig att vara ärlig mot mig själv. Precis. Ärlighet är viktig. Ett annat problem på jobbet är understimulering. Det har jag också haft en gång. Understimulering betyder att jobbet är för lätt eller känns meningslöst. Man lär sig inget nytt. Jag kände att jag stod still och inte kom vidare. Precis. Folk säger ofta, jag har tråkigt på jobbet. Eller, jag känner mig inte behövd. Det gör också trött. Ja. För mig hjälpte det att söka nya uppgifter. Jag talade med min chef. Det kräver mod. Det stämmer. Men man kan använda enkla meningar. Till exempel, jag vill lära mig mer. Eller, jag behöver nya uppgifter. För mig hjälpte ett jobbbyte. Det är också ett alternativ. Ibland behöver man en förändring. Nu pratar vi om vad som har hjälpt oss generellt. Det har hjälpt mig att sätta gränser. Mycket viktigt. Gränser betyder att jobbet inte är allt. Fritid är lika viktig. Jag har lärt mig att verkligen vara ledig efter jobbet. Ja. Ett viktigt uttryck är sluta för dagen. Det betyder att jobbet är klart. Då är tiden min. Precis. Typiska meningar är efter jobbet slappnar jag av. Eller jag behöver tid för mig själv. Jag har också lärt mig att säga nej. Det är mycket viktigt. Att säga nej är inte oartigt. Det skyddar din hälsa. Det visste jag inte förut. Inte jag heller. Men man lär sig det med tiden. Jobbet är viktigt, men hälsan är viktigare. Det är ett bra budskap. Ja. Om ni upplever stress, utbrändhet eller understimulering är ni inte ensamma. Många människor har dessa problem. Precis. Språket hjälper att prata om det. När man kan rätt ord kan man hitta hjälp. Och små steg kan ändra mycket. Rätt! Steg för steg lär man sig inte bara svenska utan också att ta hand om sig själv. Nu närmar vi oss slutet av avsnittet. Idag har vi pratat om många viktiga ämnen. Precis. Vi har pratat om hur man på svenska talar om arbete och yrke. Vi har lärt oss hur man säger sitt yrke och hur man frågar andra. Vi har också pratat om olika yrken, till exempel servitör, lärare och hantverksyrken. Dessutom har vi pratat om studier, om planer och önskningar för framtiden och om hur studier förbereder för arbete. Ett annat viktigt ämne var pensionen. Ja, vi förklarade vad pension är, varför den är viktig och vilka ord du bör kunna. Till slut talade vi också om jobbets svåra sidor. Till exempel stress, utbrändhet och understimulering. Vi delade våra egna erfarenheter och berättade vad som hjälpte oss. Vi hoppas att detta avsnitt har hjälpt dig att lära nya ord och känna dig säkrare på svenska. Om du gillade avsnittet, titta gärna in på vår kanal. Där hittar du många fler poddavsnitt om olika ämnen.
Det finns avsnitt om vardag, arbete, språk och livet i Sverige. Oavsett om du är nybörjare eller redan kan lite svenska. Det finns något för alla. Du kan lyssna när och var du vill. Många av våra poddar hjälper dig steg för steg med svenskan. Och du kan alltid lära dig nya ord och meningar. Vi blir väldigt glada om du lyssnar på vår podd och följer oss. Tack för att du lyssnade och lärde tillsammans med oss. Vi önskar dig mycket framgång med svenskan. Till nästa avsnitt och titta gärna in igen. Hej då och vi ses snart!